Det svenska ordet jaha kan betyda väldigt många olika saker beroende på hur man säger det. Jaha. Det kan till exempel betyda att man är förvånad. Jaha! Eller att man är besviken. Jaha! Eller att man förstår. Jaha! Och att man inte förstår. Jaha! Eller så kan det betyda att man inte bryr sig om vad den andra pratar om. Jaha. Så vad jag försöker säga är att Det är viktigt vad man säger, men det är också viktigt hur man säger det. Ja. Så Man kan till exempel härma svenska som man hör på radio eller i filmer. eller på tv. Och med det så sätter vi punkt för den här sändningen och säger på återseende 18.00. På återseende 18.00.